Vad är det bollen då? Vad är det bollen då? Vad bollen? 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 Jag tar bollen då. Jag vill ta bollen. Jag tittar. Vad är bollen? Vad bollen? Bollen, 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 bollen. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Vart är bollen vägen? Oj, vad är bollen? Duktig. Oj, vad bollen, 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 bollen. Åh, vad skojigt. Vad har du den då? Vad bollen? Vad bollen? Vad bollen?